Karlbergs station, en sen söndagkväll i juli. Ett sent kvällståg glider in, passagerare går av och går igenom spärrarna. Ett annat tåg glider in, men det är något speciellt med de här sena kvällsturerna. Nästa, Karlberg. Tåget fortsätter mot Märsta. Och det var sista gången ni hörde det. Nästa station är alltså Karlberg. Avstigning sker på vänster sida i tågets färdriktning. The platform is on the left-hand side of the train. God kväll och välkomna ombord på detta tåget fram mot Märsta. För sista gången lämnar vi Karlberg station. Men jag tänker inte dra ut på tiden för det, så var välja på plats. När dörrarna stängts och det sista tåget norrut för bort i fjärran återstår det bara för oss som samlas på plattformen att vänta på det allra sista tåget från Karlberg. Och slutligen avgår då det allra sista tåget som någonsin kommer att gå från Karlbergs station. Med det avslutas nästan 136 år av trafik från platsen. Det bara slår sig ner och tittar ut genom fönstret på staden och ljusen som åker förbi på vägen till Stockholm central. Från måndag den 10 juli 2017 går alla pendeltåg i tunnel via Odenplan. En plats som inte alls är lika avsidig som Karlberg och som dessutom har direkt anslutning till tunnelbanan. Stockholm central har dock lite till att ge. Tre pendeltåg går tidigt på måndagsmorgonen, men ingen av dem stannar vid Karlberg, eller för den delen vid Odenplan. Så det mörka pendeltåget här bakom mig var alltså sista tåget som gick från Karlberg in till Stockholm central. Tågen över Getingmidjan, ja, de slutade gå i veckan när det var begränsad trafik i och med ombyggnationerna. Så ja, med det så här när klockan börjar närma sig 1:30 på natten, ja, då är det ju bara några timmar kvar till första tåget går. Och vi syns väl då